fucking morning my people. We're back. Ja, vi är på väg mot Volvo här igen. Det kommer bli ännu en sån här vlogg, video. Det händer lite allt möjligt. Jag bara tack som fan för supporten och allt möjligt på förra videon. Det var ju årets första video. Alltså det är otroligt fint. Alltså kolla på resten. Vi är ute på Ingerö och vi ska försöka få igång fyrhjulingen som står här. Kom och kolla. Det har hänt någonting med det. Det är något knas så att den dör så fort man gasar med den. Sen är batteriet jävligt dåligt också. Vi ska dra igång den här idag. Theo bakom kameran har varit och handlat lite roliga prylar på Biltema. Och vad är det vi tror att det är, Theo? Bränslefiltret och slangar, tror jag. Lite slangar. Slangar och King Kong. Vi backar ut färsen. Och så... För den här ska hjälpa till med lite el och sådär. Okej, och det här är ju alltid det här testet. Kommer den starta? Eller kommer den inte starta? Jaja. Det har hänt lite grejer med Volvo också, jag ska visa, kom hit. Den här har ju åkt ner. Så de kan skrapa mot med däcken här tiden. Den här plastkåpan, som ni ser här. Nu sitter den typ fast med typ isen där. Men jag körde lite silvertejp där. För den hängde ner, alltså hit ner på marken verkligen. Såklart, innertaket som ni kanske har sett. Så taket hänger ner och det är så här standardgrej på 240, 740, säkert 940 också. Fälgarna behövs också bytas ut till något roligare. De här är inte snygga alltså. De är inte så jävla snygga. Nu pajar det. Riktigt sen. Ja. En till grej också vi fixa. Det här är nog det enklaste att lösa på bilen. Det här kan man inte. Fast det här är typ det ikoniska med den här bilen. När jag skjutsar runt folk här. Först jag säger bara tja, här får du den kroppen med. Så får man den här. Man kör bara lite Karlssons klister in i det här hålet här. Smackar dit den. Stereon. Vad sa du? Stereon. Ja, nej! Har jag visat det där? Kolla här. Jag köpte den här bilen av ett äldre par. Så öppnade upp luckan på vägen hem. Det är massa kassettband här alltså. Gyllene tider och allt möjligt alltså. Tror jag. Bussmusik for relax står det här. Så det är inte okej med Bluetooth eller Spotify eller något sånt där i den här bilen. Utan det är bara okej med kassettband, eventuellt raden också. Men allt det där känner att jag vill göra redan snön har smält. Så typ så här sent mars kanske. Jag tror det här kan bli jävligt fint. Många vill ju att jag ska liksom fucking sätta i en turbo. Jag vet inte vad, sänka den. Och den är från 89, den är uttagen 90. Och de är de enda ägarna som haft den. Den har stått i varm garage i alla år. Det känns dumt att hålla på och pilla för mycket på den. Ja du, vad ska jag nu då, Samme? Det vi ska göra nu här då. Vad var det vi skulle pilla på? Det är det här. Ja, men då behöver vi... Ingen slang på. Sätter på en ny bränsleslang. En tjock från Biltema. Som soppa i den. Ja, det är lite sås va? Ja, den här behöver bli såsig. Behöver du en sås? Ja. Såsar vi på den här. Det här är också ett problem. Jag måste köpa nu sån här kabel till... Kolla här. Nej, den här. Sitter lös som fan alltså. Och när den hoppar ut, då går bilen så här. By the way, om man vill köpa den här V50. Det är en Volvo V50 från 2011. 13 eller 16 000 mil. Kan vara den snålaste bilen som Volvo någonsin har skapat. Om man vill köpa den på riktigt alltså. Den är hur fin som helst. Så är det bara demo med. 60k. Kanske kan gå ner till 55. Men då ska det inte vara något krusiduller. Här är reggplåten om ni vill söka upp och kolla lite info om bilen. Så det är bara, ja. Men, den där säljer jag. Den är bra som fan. Och det är typ två när vi kör runt på.
med fyrhjulingen, nice som fan. Grejen är så här, vi ska ju dra till Hammarbybacken då tänkte vi. Och för er som inte vet vad det är så är det alltså en skidbacke mitt i typ centrala Stockholm. Och den öppnar klockan 3 dag på dagen, om typ en timme. Så här, vi ska ju dra iväg till, vi drar till Hemsedal, till Norge och skidor snart, eller hur? Ja, ja. Så det kommer bli det har vi aldrig varit alltså. Nej, det har vi aldrig varit. Så om det är någon som är där, vad blir det, vilket datum är där? 7:e? Från 7:e till... 10:e tror jag det. Ja. 10:e. Om det är någon som ska till Hemsedal, de datumen, fucking skriv. Och så får ni gärna ge oss lite tips. Vart man ska dra, inte dra kanske. Vi ska testa Hammarbybacken. Du vet, jag har aldrig åkt Hammarbybacken. What? Jag har åkt. Ja, du har åkt ja. Åkt stjärtlapp och typ pulka och snow racer tror jag. Ja, hur många sekunder tar du att åka ner därifrån? Ja, nu ser någon störtlopp tar väl 20-30 sekunder. Det här blir ju nästa steg. Att vi ska fucking... Det här vill inte starta. Alltså jag stod på julafton. No joke nu. 300 kick. Försökte jag. Den vill inte starta. Du har ju snow racer, jag ska inte med den. Det här är din böjda stav. Det här är min böjda stav. Nu har vi allt redo. Nu drar vi till Hammarbybacken. Det här kommer bli kul. Skråke i Supreme-bandet. Ja, jag tänkte spicea till dig idag lite här. Då drar vi då. Kanske blir det av sig skrisen också. Ja. Något i den här stilen då? Du är ju fan påse och grejer. Jag är. Värsta bagen. Alltså man kan tro att vi ska till typ såhär år eller någonting. Vi ska åka 5 minuter bil. Nu är vi framme här vid backen. Det tog 3 minuter att åka hit. Kul. Alltså det är väldigt liten backe, väldigt kort. Alltså det är, du åker ner så här fort. Men jag tror det här kan bli kul ändå. Vi ska ha någon park också. Ska vi trixa lite kanske? Ja, men trixa lite, kinga lite. För det är vi bra på. Det är vi king som fan på. Då körde den i smörgåsgrillen. Var det ju bra. Det är räfflor och grejer. Ja, men det är så bra. Det där senapen var djur. Var det? Ja. Den var djur. Maxa den här korven. Och lite peppar på det. Det är en delikatess istället. Det var som fan. Fan vad skillnad. Det är bra, det är bra. Mina skidor, eller alla våra skidor här, de är så jävla förstörda efter jag var i Sankt Anton förra året. Och det var ju, det var den värsta snön jag varit med om. I en skidort. Helt värdelös skidåkning alltså. Men, jävligt bra afterski. Det var det. Nu är det problemet här. Mr. Bigfoot ska få på sig de här. Aj, aj, aj. Men Volvo. Volvo ska vara bra bil. Det här är ingen bra bil just nu. Näsby. Ah. Woo! Wow, nu kör vi. Wow, det här var nice. Oj, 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 hörni. Då är vi på väg upp här. Till toppen. Min går snabbare. Ja, vad fan är det här? Har du en jävla kik på, eller? Okej då. The first ride. Tjena. Tjena. Jag gick igen. Jag kom igen ensam, för kör nu då. Ja, just det. Ja, låt oss kör! Det är gott där! Nu är man nere redan. Kommer fart! Mer fart! Ner! Jag vågar inte! Nej! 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 Nej, jag missar! Aj! Jag hade den emellan benet, såg du? King Kong. Jag vill se på det här klippet, får se. Ja!
Så vi satt oss och snusade lite på den här bänken och bara må bra till oss. Se ut över vackra Stockholm här. Alltså kolla på det här, det är vackert. Ey, vad nice det var att ligga här. Jävlar nice det var. Här kan man fucking slagga. Ja, parkeringen nu, kaos. Hörrni, om vi ska till Hammarbybacken, dra inte hit efter klockan typ 17.30. Eller så tar man spårvagnen, eller tunnelbanan hit, med skidor och pexor. Ser man här? Ja, det är också ett alternativ. Här är någon som cyklar hit. Så kan man också göra. Vi har åkt lite skidor nu, det var ändå kul, det var typ 2 timmar. Man sitter i liften i liksom 3 minuter typ. Det tar 30 sekunder åka ner. Så det är jävligt tråkigt faktiskt. Så här, men jag tycker ändå deras park är rätt okej. Okay. Men det var ändå nice att röra lite på höfterna liksom. Vad ger vi det? 1-10 rating. Alltså för att vara en sån här backe. Helt ärligt, det är en 7 alltså. Här har vi en jävligt schysst bil som står här. Jag lämnar fan alltså helt ärligt en typ 8 av 10. Till Hammarbybacken. Med tanke på liksom vart det är någonstans. Man kan inte ha liksom, man kan inte förvänta sig en årebacke här liksom. Ja, gott folk. Det är då nytt år som ni kanske har märkt. 2024 är vi inne på. Många kanske sitter där på nyårslöften. Ett av nyårslöftena kanske ska vara att hålla bättre koll, ordning på sin ekonomi. Eller kanske planera lite bättre hur man ska lägga upp sin ekonomi över året och framåt. Resor, andra saker man vill köpa. En plan helt enkelt. Och jag kan tänka mig att det är väldigt många som har handlat under Black Friday, julshoppat och så vidare. Och att en del har tagit det på avbetalning. Och vad händer när man tar en sak på avbetalning? Jo, då tillkommer då en ränta. Och i vissa fall en väldigt, väldigt hög ränta. Och den baksmällan, den kommer ju nu i januari när man ska betala det. Och du som tittar på det här eller kanske lyssnar och känner igen dig i det här och behöver lite hjälp eller tips, hur ska jag göra det här? Då har jag ett tips till dig. Och det är då Anyfin. Med Anyfin så kan du ansöka om att sänka dina kostnader på lån och krediter så du betalar mindre i räntekostnader och utan fakturaavgifter. Och på så sätt så skulle du kunna få mer pengar över som du kan använda för att betala av din skuld snabbare. Och någonting alla inte vet om är att du kan ansöka om flera lån samtidigt och skicka in till Anyfin och kolla om de kan hjälpa dig som kan då ge dig en lägre månadskostnad. Så genom att ansöka dem med flera dyrare lån så kan du då se om Anyfin kan hjälpa dig och få ner dina månadskostnader. Så då har du istället bara en betalning att hålla koll på. Slippa de här påminnelseavgifterna och allt vad det är. Jag vet själv hur det är. Ibland kan man ha 10 olika grejer. Så det är skönt att ha allt samlat på ett ställe om du frågar mig. Hur gör man då för att se om Anyfin kan hjälpa mig och sänka räntan? Jo, du laddar ner deras app först genom att scanna QR-koden som du ser på skärmen just nu. Annars finns en länk i beskrivningen till appen också. Så du väljer din kreditgivare, sen trycker du in vilka lån du vill ansöka om och du kan trycka i flera kreditgivare och flera lån. Och sen skickar du in allt under samma ansökan. Om Anyfin kan hjälpa dig och sänka din ränta och ge dig bättre villkor så kommer du få ett erbjudande som du lugn och ro kan läsa igenom och tänka och fundera lite. Låter det här bra? Ser det bra ut? Ja, vet du vad? Det ser schysst ut. Och då kan du välja att gå vidare och tacka ja till erbjudandet. Och här kommer du även kunna se hur mycket du eventuellt kommer kunna spara. Och det som händer då om du tackar ja till erbjudandet då blir det att Anyfin betalar av dina skulder på de lånen de då kan ta över helt enkelt. Så du betalar istället då framöver direkt till Anyfin. På en och samma plats istället för att ha de här utspridda små överallt. Eller stora. Fast med lägre ränta. Tveka inte att ladda ner appen. Som sagt, ni kan scanna QR-koden som är på skärmen just nu igen. Eller så finns en länk i beskrivningen direkt till appen. Tack för mig. Tack till Anyfin. Nej, hörni. Klockan är 21.48. Vi ska då gymma. Och jag känner att jag hade velat haft lite PBO. Vad passar inte bra då? Jo, vi kör V2 där. Bam, reklam och så vidare. Finns på tyngre. Har inte tränat på ett tag. Och nu kanske ni undrar, vad är det nu då? Har jag varit sjuk igen? Ja, vet du vad? Jag har fan i mig varit sjuk igen. Det suger, jag blev sjuk där på nyårsafton, misstänker jag. Det verkar som att väldigt många blev sjuka på nyår, i alla fall mitt gäng. Vi alla åkte på en förkylning, har varit sjuk, cirkus. Ja, men sen nyårsafton. Och idag är det är den 9:e idag, så jag har varit sjuk i typ 9 dagar skulle man kunna säga. Men nu är vi back on the track, så jag har inte gymmat då, någonting i år. Det blir årets första gympass, så ni får följa med på det. Och vad kör man när man är borta från gymmet? Ja, typ så här en vecka, liksom 9 dagar. Man kör ju inte ben i alla fall. Undrar om det var någon som gissade på det, det gjorde inte jag i alla fall. Så vi blandar i lite PVO, kör cirkus en skopa strax över. Det är ben, vi kommer inte köra på Nordic Värna Marknad idag. Jag tänkte att det blir kul till videon om vi kör på ett annat gym. Och det kommer bli gymmet Stockholm, där har inte jag varit nu på väldigt länge. Theo har inte heller varit där på länge, Anton har inte varit där på länge heller. Och när den här videon kommer upp
så är jag på väg till Miami tillsammans med Joppe Alpsig och Oscar. Vi är där ungefär 2 veckor och ska filma årets calorie-video. Årets calorie-video kommer inte bli videon som släpps efter den här. För efter det kommer en drinkvideo som kommer vara fucking rolig, tror jag. Och med videon efter den, då kommer årets calorie video. Jag vågar ju tro att det kan bli en helvetes jävla resa i den videon. Den får ni inte missa. Skål, by the way, nu flyger vi. Yes, bra, nice. Nu flyger vi, sådär, bra, bra. Folket redo, nice, kul, kul. Alltså det sticker så in i bomben på mig just nu. Jag tror det varit lite mer än en skopa eller vad jag sa. Här nere har vi det. Ja, de öppnar ju faktiskt gymmet i Gustavsberg nu nästa månad i februari. Det kommer bli jävligt fett, tror jag. Det ser jag fram emot. Åh, fy fan. Vad ska alla köra här då? Just. Nej, kör med. Okej, okay. Joppe. Back attack. Hur har gymmet gått för dig senaste tiden? Bra, måste jag säga. Men det är kosten som har jag aldrig hoppat så mycket i liksom mitt dietande som nu. Alltså det var diet 2 veckor, ofrivillig bulk 2 veckor. Och sen på diet igen och så vidare. Det känns som att du jobbar lite i det tysta just nu. Man ser inte mycket. Nej, exakt. Kan det stämma? Ja, men det stämmer. Långbrallor på liksom och sådär. Ja, men vet, jag tror inte jag har sett mina muskler jobba på gymmet på kanske 1 år. Alltså jag tar inte av med mitt pump cover. Alltså det där är nice. Jag skulle vilja också typ så här, ja, gymma i tjocktröja i 1 år. Varje gång du vet jag är i badrummet och ska duscha någonting. Och det är en spegel så bara så blundar man typ och grejer. Men det gör jag nu. Man kollar, jag köpte en sån här stor tröja för att jag visar så jävla... Inga muskler är borta. Jag har blivit tjock och puffig liksom. Så nu... Sen ska du bara... Nu ska jag bara grinda. Sen ska du ha datum typ såhär 1 juni. Då får jag kolla på själva spegeln. Och så bara... Då får jag gå till gymmet med en tight tröja. Ja. Efter Miami, då är det ju stenhård diet. För min del. Deta på semester, det gör man inte. Och sen, men, är du utomlands liksom. Och går upp så här 07.30 och tränar på hotellgymmet. Det, ja men typ, det är också någon typ av så här. What the fuck bro? Det är en grej och typ, vi sätter borta i en vecka och du kör 2-3 nice sköna semesterpass på något schysst gym. Ja, såklart. Men nu snackar jag, du vet, de som går upp på alltså, hotellgymmet. Och så har de så här all inclusive också på hotellet. Det har de. Men de är uppe, men för att de ska förtjäna all inclusive, då måste de gå upp 0.30 och träna. Så har brysselkål på hotellfrukosten och sparris och grejer. Och havregrynsgröt. Ja. Ja. Men det finns liksom att American pancakes och bacon att välja på. Ja, det är så jävla. Nej. What the fuck man? Vad händer? Ja. Ah, fan, bra bänkar. Så kolla här. Om hon ska spotta kan stå där och riktigt schysst där. Uff. Nu kommer jag vara svag och dålig så att alla är med på det. Linus Kalén, om du kollar på den här videon. Jag utmanar dig i en bänkpress-tävling. Såklart han är starkare än mig. Men, vad får man köra då? Det vi körde på Nocco förut. Ah, vad fan var det? Var det 50% av ens max? Flest reps på 5 minuter. Fy fan. Ja, hör du Kalén? Så gör vi en YouTube-video på det. Och i samma video så utmanar jag även i en ätartävling. Ska vi säga vem som klämmer flest kals på donken? Då får jag käka donken. Kingen. Vi har sagt att vi inte får käka donken i vår king. Ja, exakt. Vi har ett nyårslöfte. Ingen får käka donken i vårt gäng typ. Om man inte filmar någon video eller gör något sånt här. Okej, ätartävlingen. Det kan vi spåna vidare på hur vi ska göra den. Men någon typ av ätgrej också. Men bänkpressgrejen. Det är liksom number one. Hör det Kalén. Jag kommer upp med 7 färs, känn till dig. Vi kan möta i Sundsvall eller whatever liksom. Fail också där. Alltså jag vet inte varför jag... Fuck upp där med lite. Vi har för små bröst. Ja. De andra, de sitter här uppe. Här uppe touchar de, så vi touchar här. Det var den här bänken jag gymmade med Trey. Går den videon? Ja. Jävlar, Trey, vad fan är du idag? Han är väl liten. Nej. Nej, det kan jag inte säga. Han är... Han har blivit kär. Ja, det är det så. Han har blivit kär. Vad betyder det då? Att det kan vi ju... Att man slutar träna eller? Nej, ja, men typ. Nej, han är, gör det bra för fan. Ja. Vi smakar på 10 på varje sida, då har vi 80. Så kollar vi hur det här känns. Jag sa förut att jag inte tränat på 9 dagar. Men det har gått 9 dagar in i året. Men jag tränar inte på nyårsafton liksom. Du tränar på hela året? På hela året? Jag har inte tränat på 9 dagar. Eller vad blir det? 11 dagar typ. Men du sa att jag inte tränat på hela året. Det är väldigt...
Det är fult att säga så. Jättefult att säga så. Har du tränat det här året, Joppe? Ja, det har jag gjort. Ja. Flera gånger det här året. Ja. Känns ändå... Det är fan inte rättvist alltså. En bar och en skagenrörsmacka klockan 11 i morse liksom. Klockan är 10:30 nu. När jag släppte dig sa du att du skulle käka. Men du drog hem och sov. Då somnade jag kring. Jävlar, cykelvariant. Det var fan crossfit alltså. Det är crossfit. Vad ska det vara bra för? Tränar man mage samtidigt eller vadå? Magen och kåren och... Sinnet bro, ja. Sinnet. Jag är hundringen. Oh. I min prime så har jag gjort, jag tror fan jag gjorde 14 eller 15 reps på en hundring. Vad du, vad har du gjort Jopp? Du har gjort 8 stycken. 11. Okej, vad hunkar. Var det 16 eller 17? 15. 15? Oh, nej. Nej! Nej! Vad tog du som mest i bänk? 30. Ja. Och det var också så här. Ja, då var jag 16. Då var du 16. Alltså bro, det är 8 år sedan. Jag vet. Nej. Nej. Vad är det mycket timmar jag spenderar på gymmet efter 16? Och jag är svagare idag än jag är då. Men jag går för en 5 här, tänker jag. Tycker du? Ja, jävligt stabilt. Ja, det funkar då. Det är verkligen liksom här, när man ser att det är ett stabilt tryck. Det är ett stabilt rep. Ja. Det är roligt. Vänta, jag vågar säga innan sommaren. Vi säger det här nu. Ja. 3 plates. 140. Ja. Ja. Alltså så här. Jag har tagit 135. Och minns ni att jag tog 130? Det var typ dagen innan vi stack till Åre. 4 år sedan. Ja. Ja. Alltså bro. Okay. En till. Bro. Var det en femma? Tror jag tar 120 då? Ja. Idag tror jag 120. Det hade varit kul. Ska vi köra 3 plates till sommaren? Ja. Så du måste vi liksom pressa ytterna. Jag vet, men du är så här första passet på 2 veckor. Jag bara, vi tar nog ingen max idag. Bara, nej, ingen max. Det är köpbullar och köpbullar och... Kom och host idag. Det är bäst med och käk. Lite skyldbacke. Köpbullar och host. Man står fan stabilt på det taget alltså. Helvete vad det är bra. Jag ska nog köpa samma skit. Gör det. Ja. Dunkar upp kylen så. Gud vad nice. Joppe, såg du min story va, eller hur? Att jag gjorde köpbullar och most. Så bara... Inte en sekund! Nej. Jag går förbi de här köpbullarna varje dag på lika. Så jag ser ju på köpbullarna. Jaha, jag trodde du hade gjort dem själv. Nej, jag kör allt på bara färdiga. Sekunden jag såg dem, så bara... Där är köpbullarna i Wagyu-disken. Ja, de ligger där i Wagyu-disken. Och det är verkligen till för idioter där. Ja, alltid så här gurka, lingon, potatismos, köttbullar. Man sparar tid som fan. Helvete vad fort det gick. Och det blev gott som fan. Jag köpte färdig köttbullar och mos. Vad kostar det då? Jag räknade ut på det, 450 spänn. Ja, fast nu, jag köpte... jag köpte 2 köttbullarpaket och 2 mospaket. Sen köpte jag en brunsås och lingonpaket och gurkpaket. Jag tror allt som alltid föll på av 450 spänn. Men det är 4 portioner. Så det är typ 100 spänn per portion. Jag köpte första och då åt jag upp ett helt köttbullepaket själv. Och du vet, jag fick den... Alltså det är nog topp 2 sjuka som återkommer. Förutom calorie challenge. Alltså på senaste 2-3 åren. Alltså jag hade så... Men hur såg toan ut efter? Nej, det gick inte att gå på toa. Alltså det var ett lock. Det satte stopp. Det var stopp. Nu 120 kg i bänken och kör vi. Vad sa du? Ingen lyft av. Nej för fan. Jävligt! Bra! Bra! Tryck! Ja. Alltså det är den här vikten jag kommer börja köra på. Oavsett om du vill eller inte. Det är här jag kommer vara minst. Sen ska jag bara uppåt. Ja, det är så det fungerar. Prata med musklerna. Lite tak. Kör vi en till här då. Känns inte lika redo nu. Jag går från 1 eller 2. Nej. Det står där med Yeezy slides liksom och det är vad fan. Kommer du åka trilla och landa över mig? Nej, ja, upp.
Fy fan, det har känns läskigt när man får ur den. Ja, okej. Ja, det är bra. Ja, jag tror vi klarar för idag med bänken. Hur mycket tror du jag kan komma upp till? Vadå, alltså all lifetime? Nej, men alltså okej, okay, i år typ. I år. I år? Ja. Om du verkligen försöker? Ja. 100... Du har aldrig försökt tidigare i ditt liv, alltså. Nej. Ja, men du kommer upp till 160. Ja, jag tror det. Ja. Okej, okay, då switchar vi då bara. Åh, vad lätt, what the fuck. Jag hittar massa roliga maskiner hela tiden. Alltså, det är maskiner överallt. Ja, och jag bara inser hur fucking bra det här gymmet är. Det är helt sjukt vad bra det är. Mm. Vad är det här för något? Nej, det är vader. Eller? Ja, det är fan vader va? Ja, det är så man gör. Vad tränar då? Ja, det är vader. Aha, så är det. Jag gillar att man satt den här så man kan se sig själv också. Okay? Ja, det är nice. Mm. Alltså, det finns ju nice grejer man har. Mössa liksom på gymmet. Var varm skallen. Ja, jo. Då är man fan varm i hela kroppen. Men jag känner bara att den... håret blir äckligt. Och typ mössan typ blir äcklig också. Typ. Ja, jag har använt den här så jävla mycket sedan den blir lite ching-ching. Ja, nej, man vill inte använda en splojdans liksom. Och för er som kollar nu och tänker... gymmar den här killen alltså? Nej, det gör jag inte. Två problem blir klarades på. Okej, kör lite i spegeln och grej också. Nu flyger vi. Alright. My people, the last rap. Det är bra. Det är fan bra det här. All right, folk. Klockan är 00.07. Bästa är klart, lite chest. Första pass på året. Känns nice. Vill ni ha fler gymvideos? Skriv till mig. Det känns som att en del vill ha det. Men majoriteten inte vill ha det. Och att folk inte vill ha det för ofta. Men jag kanske har fel. För du vet, förra videon, folk skrev det. Fan vad kul att se lite gym. Äntligen, det var jävligt länge sedan. Snackar vi, är det för mycket en gång i veckan? Eller varannan vecka, en gång i månaden? Eller någon gång... om året bara, vad vill ni ha? För att, alltså jag, så här, är jag frisk, då tränar jag liksom 5-6 dagar i veckan. Jag tränar väldigt mycket. Absolut, jag kanske inte kan alltså, filma varje pass. Och då har Sam Sulek, kör till han. För någonstans blir det ju liksom, då måste jag med en person som ska filma. Ibland när man tränar vissa tider liksom, på dagen när det är mycket folk och så vidare. Och känns det lite tjabba och kommer min cam. Det är därför vi drog hit nu ikväll. Kanske liksom lite mer nu, när vi kör den här Road to 140kg-bänken. Kanske blir det en liten rolig miniserie, jag har ingen aning. Tänker högt där lite, ja. Tackar för ikväll. Vi hörs och ses. Skål på er. Ha!